Nej, det har varit mycket, men mycket så här liksom roligt tycker jag. Liksom träffa gänget och haft det kul va. Kan du berätta lite om hur tankarna gick när du väl skulle välja klubb? Nej, det var mycket att tänka på såklart. Men alltså när de kom in så liksom kändes det rätt direkt. Nära hem med en fin klubb som jag mött många gånger och spelar en bra fotboll. Spelar för att vinna varje match. Du har haft en ganska lång karriär ändå. Där du har etablerat dig i Allsvenskan, spelat utomlands i Belgien. Yes. Vad tror du att dina erfarenheter kommer kunna ge till laget? Nej, men att hjälpa laget och klubben vad de vill göra och försöka vinna varje match vi spelar och försöka hjälpa det jag kan. Finns det någon möjlighet att använda dig på några andra positioner än anfallare? Jag har spelat så här forward i länge nu. Men det är väl där jag kan spela. Så liksom just nu så sen kan jag såklart träna vill ha mig någon annanstans så kan jag hjälpa till. Som anfallare förväntas man ju att göra väldigt mycket mål. Ja. Det är mycket press. Hur är din form just nu? Jag har kört nu ett 3-4 pass och det känns bra tycker jag. Du är på god väg, men inte där riktigt än. Nej, okej. Okay. Hur har din tid hos Elfsborg varit? Det var en bra tid tycker jag. Men nu är jag här och jag hoppas på att det kommer bli en bra tid här också. Vad har du för bild av ledarstaben hittills? Det är ganska lugnt gäng, så här sköna killar och så här lätt att ha med så det är bara bra. Vi pratade lite om din familjesituation förut. Hur ser den ut? Kommer du flytta till Örebro? Ja, det kommer jag. Jag och min fru, mitt barn och sen kommer det till i mars. Vad kan supporterna förvänta sig av dig? Lite på plan. De kan förvänta sig att jag kommer göra mitt bästa varje match och varje träning och försöka hjälpa laget och dessa fansen att vinna varje match. Viktor, varmt välkommen till ÖSK Fotboll. Tack.